År 2035 är Helsingborg den skapande, pulserande, gemensamma, globala och balanserade staden. För att nå vår vision har vi mycket kvar att göra och vi behöver göra det tillsammans. Därför har vi i Helsingborgs stad bestämt oss för att ta fram ett livskvalitetsprogram som ska gälla mellan 2016 och 2024. Livskvalitet är ju en känsla, den är personlig och unik. Den styrs av hur vi mår, hur vi uppfattar världen runt omkring oss och vilka möjligheter vi har att påverka vår egen situation. Vårt livskvalitetsprogram fokuserar på miljön vi lever i och på vår hälsa. En sammanslagning som vi tror kan stärka vårt arbete. Lyckas vi med vår strategi skapar vi också förutsättningar för en långsiktigt hållbar utveckling. Vi har 5 viljeinriktningar som pekar ut vad vi vill uppnå med vårt livskvalitetsarbete. Och de bygger i sin tur på våra största utmaningar. De områden där vi behöver förbättra oss eller där vi kan göra störst skillnad. Vi vill ha ett varmt välkomnande. Helsingborg ska vara en stad där alla människor känner sig varmt välkomna. Det betyder att vi har ett bra bemötande och attityder som inkluderar alla. Vår mångfald är någon som vi ska se som en möjlighet och ge utrymme för att kunna utvecklas. Det varma välkomnande betyder också att alla ska ha en möjlighet till ett hem och en värdefull sysselsättning. Ett varmt välkomnande gör att Helsingborg blir en mer attraktiv stad att bo och verka i. Detta skapar en ökad stolthet i mig och i dig. Vi vill ha allas delaktighet. För att få ett hållbart Helsingborg gäller det att alla i vår stad får möjlighet att vara med och påverka. Vi är alla personligt berörda av vad som händer här och dialog är nyckelordet. För att alla ska kunna vara delaktiga krävs det att vi är öppna, att vi lyssnar på varandra och att vi delar med oss av vår kunskap. Det krävs också jämställdhet, möjlighet till kontakt med andra människor och att vi ser till barnets perspektiv. Vår delaktighet bidrar till demokratin och att Helsingborg utvecklas i en riktning som även är hållbar på längre sikt. Vi vill ha livslång aktivitet. För att vi i Helsingborg ska bli inspirerade att leva ett aktivt och hälsosamt liv vill vi ha fler tillgängliga platser där vi kan skapa aktiviteter. Att vara aktiv hela livet bidrar till att vi känner oss friskare och gladare. Våra gemensamma offentliga miljöer ska stimulera alla våra mänskliga sinnen. Samtidigt ska de vara trygga dygnet runt och ha ett långsiktigt miljötänk som skyddar staden både mot dagens utmaningar och framtida klimatförändringar. Den ökade aktiviteten kommer att göra Helsingborg till en mer pulserande stad där människor kan röra sig dygnet runt, året runt. Vi vill kunna se värdefulla samband. Vi vill skapa förståelse för orsaken och verkan så att vi förstår hur Helsingborg hänger samman med resten av världen. Det handlar om våra individuella val och handlingar som får inverkan på lång och på kort sikt, här hemma och långt borta. Vi behöver börja fundera på hur vi reser och tar oss runt i vardagen och hur mycket av jordens resurser vi använder för att leva som vi gör idag. Det handlar också om att ta tillvara på de fantastiska möjligheter som skapas med den digitala utvecklingen. Den ökade kunskapen och vår förståelse för hur saker hänger ihop kan göra att vi ändrar våra beteenden så att vi i Helsingborg kan bidra till en hållbar utveckling för hela vår planet. Vi vill ha ett långsiktigt ansvarstagande. Det långsiktiga ansvarstagandet handlar om att göra val som får positiva effekter redan idag och framförallt för framtida generationer i Helsingborg. Konsumtion är ett exempel. Vi behöver tänka på hållbara och resurssnåla kretslopp där vi kan ta tillvara så mycket som möjligt och använda våra saker igen och igen. Även när vi hushållar med Helsingborgs och vår egen ekonomi behöver vi tänka ur ett mer långsiktigt perspektiv och skapa så mycket mervärde som möjligt för varje krona. Vi fokuserar också på den biologiska mångfalden så att hela Helsingborg ger plats åt växt- och djurliv i sina naturliga miljöer. Detta blir en försäkran om att även de som kommer efter oss ska kunna uppleva allt det fantastiska med Helsingborg. Livskvalitetsprogrammet ska involvera hela staden. Både oss som jobbar i Helsingborgs stad, men också invånare och besökare och företagare. Och arbetet kommer ju aldrig att bli färdigt och samtidigt är det ju det som är så himla spännande och utmanande med den här resan. Och nu hoppas vi att du vill vara med.